Okej, jag tänkte att vi skulle kolla på en annan populär övning, nämligen plankan, som många människor känner till och jobbar med. Och där har jag lite tankar kring hur den ska användas. Men det är ett bra sätt i vart fall att hitta en spänning i båden. Så om du lyfter upp kroppen nu, försöker hitta en rak position. Precis, va? Om du istället försöker krumma och skjuta upp rumpan lite, så ja. Det här är då den så kallade plankan. Och det viktiga är att det där partiet inte får sjunka ner. Om du släpper ner det där lite ryggen, så ja. Det blir en jättejobbig position för ryggen att befinna sig statiskt. Så den här positionen man vill ha. Och när man har hittat den här positionen med en bra spänning i bålen, då behöver man egentligen inte öva på plankan så väldigt mycket mer. Utan då ska man ta med sig den spänningen in i andra, mer funktionella övningar. För att stå här väldigt länge och försöka räkna tid och se hur länge man fixar det här, förr eller senare kommer man börja tappa lite. Och det är inte så hälsosamt för ryggen. Man kommer till en brytpunkt här där det någonstans börjar ge besvär. Det är ganska många som har fått besvär av just den här övningen. Istället då skulle jag vilja att du är ju stark och orkar lite till. Så kom upp här, hitta en bra spänning. Och så ställer du upp på armarna istället för att stå på armbågarna. Så en armhävningsposition. Nu ska du bibehålla det här stenhårt. Och så tar du med det ena knät fram mot höger knä fram mot höger axel. Så ja. Och kom tillbaks och håll hela tiden spänningen. Och så tar du vänster knä fram mot vänster axel. Kom tillbaks. Tryck upp ännu mer. Så ja. Och så gör du en armhävning nu. Håll kvar. Och upp. Och så tar vi höger knä mot höger axel. Och tillbaks. Tryck upp. Vänster knä mot vänster axel. Tillbaks. Och så får du vila. För det börjar bli ganska jobbigt redan där. Bra. Då blir det lite mer styrka i övningen istället.